Ja, det är väl härligt att bli välkomna att vinna cirkeln på det där viset, va? Ja, verkligen. Det är kul att de har fått tillräckligt med dricka så att det inte vätskebalansen försvinner. Du, ta oss igenom sista svängen och vad går igenom ditt huvud då? Nej, men det kändes bra. Han gick väldigt bra samtidigt som jag var ju orolig att Örjans häst skulle kunna rinna undan. Så jag ville vara med i matchen och ryckte väl huvan och han svarade väl lite för bra på det och galopperar. Men ja. Hur hinner man reagera på det? Vad hinner man tänka någonting? Ja, jag hann väl tänka helvete liksom. Det kändes ju uppgivet såklart att det är sällan de kan ställa sig i den farten också i den här klassen. Så att det var ju överraskande att han ställde sig och sen att han kunde vinna ändå. Ja, den avslutningen, vad säger du om det? Ja, men han är faktiskt riktigt bra, det visar han ju senast också. Så att, ja, vi trodde på bra chans innan, men kanske inte med en galopp i sista sväng. Nej, från ett 12:e spår i en final, det gör man väl inte bara så heller? Nej, men vi kom igenom rätt bra tycker jag. Det blev ju tempo och sådär, så att det kändes väldigt bra tills galoppen kom. En sjätte plats med Identity i Oaks också. Ja, hon gick bra, lite små fast över linjen också, så att vi var nöjda. Grattis till det här. Vi ska höra med Mika också. Grattis, Veiko. Tack så mycket. Vad tänker du om den här segern? Ja, det var otroligt kul. Det är ju häst som har strulat mycket och vi har ju gjort otroligt mycket jobb med han. Så det var inte många månader sedan vi var i P21-lopp i Östersund och nu är vi här. Så det är så kul att vi får lite belöning för jobbet vi gör. Och vi har fantastiska tjejer också i stallet som gör otroligt jobb och de ska ha allt cred för det. Jag och pappa gör bara finslipande. Otroligt kul. Ja, vad betyder det för er att ta hem en finalseger på Solvalla? Ja, men det betyder såklart mycket. Vi har ju jättelitet stall. Vi har ju bara 15 starthästar. Och vi har ju vunnit nu tre eller fyra finaler nu inom 5 år. Så det är ju otroligt kul. Det är ju bevis att vi kan hitta rätta formen till finalerna. Och han fick ingen jättesnäll lopp förra veckan heller. Det var lite finsk preparé. Vad hinner du uppfatta i sista sväng av det här loppet? Ja, jag skulle haft låst hjälmen så skulle jag sparka det i marken. Men ja, han ställde sig och vann ändå. Så tur han var ordningställd. Och du behöll hjälmen på? Ja, det är ju så. Det är ju, jag vet hur svår han är, så det är ju extra kul att han går i vägen så här. Trodde du att han skulle hinna fram när du såg han ut i banan? Ja, när jag såg han ställde sig så visste jag att de var trötta framme. Såklart, det är ju Solvallas upplopp, det gillar vi. Stort grattis. Tusen tack. Veiko Happakangas, Mika Happakangas och Magnus A. Josef. Peralto, Tattoo Avenger.